altså forrådnelse, den stoppede efter bare 30 timer. Så alle indre organer er bevaret. Hans hjerte, hans lunger, hans nyrer og hans tarme er bevaret. Så biskop Bistrup, han har været på hospitalet, og han er blevet CT-scannet. Og det har vi jo selvfølgelig gjort, fordi at vi kan blive meget klogere på sygdommen i 1600-tallet ved at studere Vitus. Han havde det ikke godt. Han havde kun 8 tænder bevaret. Der var store huller, store karies. Han havde 50 gallesten. 50. Han havde bronkitis. Han havde gigt. Der er lige plads til et barn her. Så kom frem med. Det är så många som är nyfikna på det här idag och vi har så lite tid så jag har fått korta ner det här till att besvara 2 av de mest ställda frågorna. Det är många som undrar varför han är så välbevarad och han är en av de bäst bevarade mumierna i Europa. Det finns många olika svar på detta, men det viktigaste kanske är att man har ju försökt bevara honom. Man har fyllt hela kistan med konserverande växter, exempelvis malört som täckte hela kistbotten, sen humle som man hade fyllt med madrassen.